Bonariet som är ett samarbete mellan IQ Samhällsbyggnad och Smart Built Environment. Dagens program består av både det som nyss har gjorts och det som är helt nytt. Till att börja med så kommer vi få en presentation av de fyra synteser som har gjorts inom ramen för Smart Built Environment. Och efter en kort paus så kommer vi dyka ner i innovationstävlingen Cirkulärt digitalt anläggningsbyggande. Och vid fyra tiden idag ungefär så kommer vi veta vilket lag det är som vann. Återigen, varmt välkommen. Dagens webbinarie, det är ett samarbete mellan IQ Samhällsbyggnad och Smart Built Environment. Och med mig här har jag Anita Aspegren som är vd på IQ Samhällsbyggnad. Och Kristina Gabrielli som är programchef för Smart Built Environment. Anita, kan inte du bara kort börja med att berätta, den som inte riktigt vet vad IQ Samhällsbyggnad är? Ja, jag börjar väldigt gärna berätta om IQ Samhällsbyggnad. Vi gör ett stort nätverk med hela samhällsbyggnadssektorns aktörer. Så det är forskare och det är myndigheter, det är företagen, men det är också kommuner, Science Park och så vidare. Och vi tillsammans är medlemmar i IQ Samhällsbyggnad för att jobba med forskning, innovation, kvalitetsfrågor och driva utvecklingsfronten framåt. Spännande. Kristina Gabrielli, programchef för Smart Built Environment. För de som inte skulle veta vad Smart Built är. Smart Built Environment är då ett så kallat strategiskt innovationsprogram. Och det är också då en sammanslutning där sektorns aktörer driver utvecklingen för att uppnå ett hållbarare samhällsbyggande. Och det är då med digitalisering, industrialisering som drivkrafter. Och programmet är då ett av 17 som finns, som finansieras av Formas, Energimyndigheten och Vinnova till hälften. Och sen är den andra halvan sektorns aktörer som själva sätter in den insatsen. Och vad innebär det i praktiken att man sätter in den insatsen? Det innebär ju till största delen att man lägger ner egen tid i programmet. Sen kan det också innebära att du bidrar med någonting, pengar eller någon insats, lokaler etc. Men den största delen är egen tid. Det måste vara superroligt att få jobba med innovation och de här projekten som någonstans driver sektorn framåt. Ja, men det är ju fantastiskt roligt. Det är ju så mycket som händer hela tiden och kopplat till digitalisering så är det är ju snabba förändringar och det sker mycket och vi jobbar i en sektor som verkligen har börjat koppla greppet om den här förändringen. Mm. Och IQ Samhällsbyggnad är kansli åt Smart Built Environment. Vad innebär det? Ja, men det stämmer ju. Det beror ju på att sektorns aktörer har tillsammans identifierat att det här är strategiskt viktigt att jobba med de här frågorna och varit med och bildat det strategiska innovationsprogrammet Smart Built Environment. Och vi är ju kansliet då för hela satsningen och tillsammans då med medlemmarna, både i de som är med och med i Smart Built Environment direkt och det gick ju samhällsbyggnadsmedlemmar så jobbar vi ihop här. Och sen är vi ju kollegor då till vardags på kansliet också. Just det. Då, förstås. Men ni ses inte så mycket fysiskt just nu eller? I de här tiderna? Nej. Det här är första gången Kristina och jag träffas på väldigt många månader. Ett halvår, ja, tror jag. Ja. Det är ju grymt. Ja, det är positivt i sig. Anita, kan inte du berätta, alltså då är ni kansli för Smart Built Environment och ni jobbar med en mängd andra aktörer och program. Hur stöttar ni samhällsbyggnadssektorn, skulle du säga, rent konkret till innovation och utveckling och ta till sig de lärdomarna som görs? Ja, utöver Smart Built Environment så har vi ju ytterligare andra program som vi jobbar med. Och det är både på en europeisk kontext, Urban Europe, och det är också med helt andra fokus på mer mot energiområdet och energieffektivisering och bygg. Och alla de här satsningarna handlar ju om att de här resultaten som kommer fram, att de också ska tas ett steg vidare. Och här har ju vi på IQ Samhällsbyggnad utskott bland annat. Vi har möjligheter att sprida det här, för vi vill ju att det här ska skalas upp. Vad är den största utmaningen i det? Alltså att faktiskt få aktörer eller branschen som helhet att dra nytta av de lärdomarna som finns och sätta fart? Ja, det finns ju ganska många intressanta saker som kan haka upp sig på vägen.
Och vi jobbar faktiskt just nu med ett sådant projekt för att verkligen komma förbi det där. För att det finns en vilja ofta. Men det är också så att alla organisationer är ganska stora. Och det finns, det blir ett gap emellan den här kunskapsfronten och när man sen ska stå och göra sakerna i praktisk tillämpning. Mm. Och det där försöker vi hjälpa till med, att få det där gapet att minska genom att jobba med de som faktiskt ska vara de som är kunskapsbärarna. Det är väl nämligen vi som jobbar med frågorna i alla led. Och det gäller ju att mixa. Så att tillsammans är ett väldigt nyckelord i det här för att få som det här i så många andra sammanhang så är det samarbete som är viktigt såklart. Och ett del, eller ett steg i det här arbetet handlar ju såklart om att samla det som man redan vet och det som redan har gjorts. Och där kommer vi in på syntesarbetet då i Smart Built Environment. Kan inte du berätta, vi ska få höra om 4 synteser och det är en syntes per temaområde i Smart Built Environment. Ja, det stämmer. Och man kan säga i Smart Build så har vi idag startat upp över 100 projekt eller olika initiativ. Och de har då haft olika teman, men det gör ju också att det blir väldigt viktigt för oss att ta reda på vad, liksom, vad har vi gjort i programmet idag och dels för att förstås inte göra samma sak igen, men också för att dra lärdom av det och se, är det något område, finns det något glapp? Finns det något område som saknas helt i de aktiviteter som pågår? Och hur kan det då påverka programmet framöver? Så det är ju huvudsyftet med synteserna. Mm. Intressant, vi ska komma tillbaka till det där alldeles strax, men jag skulle först vilja att vi dyker in i den här innovationstävlingen också. För vi kommer ju att höra om de här synteserna och sen efter pausen så kommer vi som sagt dyka ner i 4 tävlingsbidrag där det handlar om cirkulärt anläggningsbyggande. Det här med innovationstävling, det är något nytt för er? Ja, och hur kom vi in på detta då? Jo, men det är så här att i Smart Build så pågår ganska många projekt, eller väldigt många projekt. Och det är forskningsprojekt, det är innovationsprojekt, det är utvecklingsprojekt. Och vi vill gärna testa nya arbetsformer också. För att det är ju ett sätt att bli kreativ och hitta de där riktigt oväntade idéerna. Och då är innovationstävlingen ett verktyg som vi blev lite sugna på att prova. Och det finns förebilder till den här innovationstävlingen där vi har tagit delar av det. Men sen har vi tagit ändå, det bästa helt enkelt? Ja, det bästa. Ja. Och sen har vi då format en tävling där vi då tror och hoppas att vi har skapat något ännu bättre än de tidigare. Så att det är helt enkelt att testa lite nya sätt att jobba. Hur är det för IQ Samhällsbyggnad? Jobbar ni med innovationstävlingar? Är det någon av de andra programmen som ni har och så? Nej, det här är ju det första som vi jobbar med på det här sättet i den här formen. Sen har ju jobbar vi tillsammans med myndigheter som har jobbat med det här i närliggande kontexter. Så vi har ju kunnat hämta hem erfarenheterna från tidigare sådana satsningar. Så att på så sätt känns det otroligt roligt att vi har kommit så här långt och att det har blivit så lyckat, den här sättet att jobba. För det här är ju verkligen att utmana och jobba tillsammans och hitta nya konstellationer för att få det här att hända. Mm. Vad hoppas ni då att de här slutsatserna ska ge från tävlingarna? Jag kan börja då med att säga att jag hoppas, dels finns det ju tävlingsresultat, det vill säga det vi kommer få höra mer om sen, att det har kommit fram konkreta förslag. Och det är där jag tänker att det kommer påverka det cirkulära anläggningsbyggandet. Ja, men absolut. Det är ju verkligen våran förhoppning och det tror jag det kommer göra. Men sen finns det en annan del i den här tävlingen också som faktiskt är ett lärande i hur vi jobbar med innovation och hur vi kan liksom utveckla vårt eget sätt att jobba. Och jag hoppas ju att även individerna i den här tävlingen, det är ju en process, en resa, själva tävlingen som också är superintressant och som vi också samlar erfarenheter från. Så vi har börjat titta på vad kan vi göra nästa gång? Eller så hur i grunden kan vi är det alltså utveckling på liksom 3 nivåer. Det är dels som person, det är dels det vi bidrar med till branschen och det är dels de lärdomarna som ni drar utifrån projektformen som sådan. Absolut. Spännande. Mm. Vad tänker du Anita då, om vi ändå går in på att det ska vara anläggningsarbetet, att det ska mer bli cirkulärt. Vad förväntar du dig av att kommer hända efter tävlingen?
Men jag förväntar mig att de här resultaten och det här arbetet som har gjorts, att det också får ringar på vattnet i respektive organisation och att vi också kan jobba tillsammans nu och sprida det här. För att det är som Kristina är inne på, det är både ett arbetssätt men också att det kan trigga lite i liksom i tankesystemet också för organisationen. Och det är ju väldigt bra att det finns så många nu som kan bära de här erfarenheterna med och ta hem dem och jobba i sina organisationer, men också lyfta fram det för oss så att vi kan vara med och vidareutveckla själva arbetssättet och också förhoppningsvis kanske tipsa om vad är nästa steg, vad borde vi fortsätta det här och jobba med på det här sättet någonstans. Hur ser ni på betydelsen av innovation? När jag inledde här så var jag inne på att det dels handlar om att tänka helt nytt, men också ta vara på det som redan görs och lyckas skala upp det. Hur ser du på betydelsen av innovation för branschen i stort och för de enskilda aktörerna? Ja, men det är ju självklart att det här har en stor betydelse och du inledde ju precis med att beskriva det. Och jag tänkte också på det igår när nu riksdagen har dragit igång sitt höstarbete. Det kommer en regeringsförklaring. Man lyfter innovation som ord väldigt tidigt i regeringsförklaringen. Det här har betydelse för att Sverige nu också ska fortsätta att vara konkurrenskraftiga, driva på utveckling mot hållbarhet. Och då, särskilt nu med tanke på tiden och efter corona eller under corona, att satsa på att utvecklingsfronten, det har styrskillnad. Spännande, och där är ju någonstans då innovation någonting som pratas om väldigt mycket, och då är det någonstans vi tillsammans som får se till att det händer, att det blir verklighet av det, att det inte bara stanna vid fina slutsatser på olika sätt och vis. Kristina, vi ska dyka ner i de här synteserna alldeles strax. Och det är ett för varje temaområde. Kan inte du berätta om hur har syntesarbetet gått till? Ja, man kan säga att vi startar ju syntesarbetet just för att samla in vad som har hänt i programmet. Och då kan man nämna att idag har vi 4 temaområden. Tidigare hade vi 8 fokusområden. Och de fokusområdena går ungefär 2 och 2 in i de här nya temaområdena. Så det vi har gjort är att synteserna har gjorts för 2 fokusområden har blivit en liksom rapport då. Och 2 fokusområden har blivit 1 temaområde. Ja, precis. Ja. Så att, och det är ju för att just den här inputen till programmets fortsatta utveckling. Och då såg vi att det är lämpligt att ha det i temaområdena. Mm. Och vem är det som har gjort det här? Är det du och Anita som har suttit på kammaren och syntesat er lite grann? Jajamensan. Nej. Nej, men då är det ju så här att vi har ju personer engagerade i programmet. Förutom programledning och programkansli så är det personer som har varit aktiva som i någon form av koordinerande roll i de här tidigare fokusområdena. Och då har det varit utgångspunkten att ja, men vi tror att det är ganska lämpligt att de personerna åtminstone får frågan om de vill göra de här synteserna. Så är det i de flesta fallen. Men sen har vi då, vi hade inte koordinatorer för alla 8 fokusområdena. Så där har vi också fått vända oss utanför den här kretsen och det är personer då som har varit delaktiga på ett eller annat sätt i Smartbild eller i uppstarten av Smartbild och eller som har kommit in i projekt och som sen då har fått förmånen att göra den här syntesen. Och fantastiskt bra resultat. Spännande. Ja. Tack så mycket. Och nu ska vi alltså få del av de här synteserna. Och varje syntes kommer att presenteras på 10 minuter. Efter de första 2 synteserna så kommer vi ha ett litet samtal med de talarna innan vi fortsätter med nästa syntes. Och i det temaområdet informationsinfrastruktur så ligger fokus på den gemensamma infrastruktur som behövs för att lyckas med både digital och industriell utveckling i samhällsbyggnadssektorn. Och här för att presentera det syntesen för det området, det är Kurt Löfners som är innovationsledare på konsultföretaget Sweco. Så Kurt, varsågod. Tack. Ja, då var presentationen överstökad för min del. Jag ska väl också säga att det här har jag då gjort tillsammans med Kajsa Byfors som också har varit koordinator för ett av de här 2 fokusområdena. Livscykelperspektiv, medan jag har haft hand om fokusområdet standardisering. Och vi har ju haft hjälp av Lars Harje som ett bra bollplank och medförfattare i det här sammanhanget. Om jag tar först syftet med
som vi har uppfattat den här syntesen, det är ju att genomlysa de projekt som har genomförts inom respektive fokusområde för att identifiera styrkor, för att identifiera svagheter och möjligheter naturligtvis. Vi har gjort en avstämning mot de behov som har legat till grund för att man startar de här projekten och programmets övergripande effektmål. Och det ska väl då utgöra en plattform för att kunna arbeta vidare inom det nya temaområdet. Det som vi har då tagit till oss, det är de projekt som har varit definierade som strategiska projekt. Det vill säga, i det här sammanhanget betyder det att de har definierats av innovationsprogrammet som sådant, inte genom öppna utlysningar. Sen har det då varit ett antal sådana projekt också som har anslutit till de här strategiska projekten, men syntesen berör de här strategiska projekten. Och inom standardisering så har vi då i huvudsak genomfört tre sådana nationella riktlinjer som handlar om att få till en gemensam definition av terminologi, metoder och sprida kunskap om de standard som behövs för att kunna hantera information genom hela bygg- och förvaltningsprocessen. Det är smart planering för byggande som tar sikte på de kommunala processerna kring planering och byggande. Och det är produkt- och miljödata som då har tagit fokus på hur definierar vi alla de produkter som vi behåller reda på både när vi bygger och när vi förvaltar. Och där är miljö väldigt viktigt. Inom livscykelperspektiv sen så har det egentligen varit ett stort projekt som har delats in i olika delar, kan vi säga. Så de här hänger väldigt intimt samman, de här olika delarna. Man har först identifierat hinder att överbrygga. Det vill säga, vad är det som gör att vi inte har så lätt att få till de här livscykelanalyserna som det handlar om, LCA. Att bygga en plattform för att gemensamt kunna arbeta med LCA har sedan då tagits vidare till 10 stycken testpiloter för miljövarudeklarationer. Och i slutändan så har man haft en väldigt ambitiös upplägg för kommunikation och kunskapsuppbyggnad kring det här för att öka implementeringsgraden naturligtvis. Då. Så inom de här olika områdena har vi då ett antal slutsatser. Och jag tar de här i sin helhet då. Till att börja med, vilka hinder har vi haft då? Och vilket fortsatt arbete behöver vi göra? Och då 6 områden definierade. Tillgängliggörande av data, så hur bör vi oss åt för det? Förvaltning och upphovsrätt som har visat sig vara viktigt i sammanhanget. Affärsmodeller, där vi blir ju gärna ganska tekniska, men vi behöver ju föra det här över till affärsområdet. Vi har det internationella perspektivet, att vi inte kan arbeta lokalt i Sverige. Vi har frågan om kompetensbehov. Hur ser vi till att vi får en bra nivå på kompetens och kunskap inom vår sektor? Och slutligen då, den praktiska tillämpningen, implementeringen på bred front. Om vi ser på tillgängliggörande av data då, så har vi identifierat ett antal områden. Utvecklade leveransspecifikationer är en del, det vill säga att man ska kunna beställa och leverera data och information på ett enhetligt sätt. Juridiska aspekter har sett som viktigt i sammanhanget. Både vad som är reella hinder som vi faktiskt måste göra någonting åt genom nya regelverk eller ändrad tillämpning av regelverk. Och det som vi uppfattar som hinder men kanske inte har den faktiska, reella innebörden som vi tror. Men där ligger också sånt som säkerhet och sekretess och hur samverkar man mellan myndigheter eller mellan myndigheter och övriga parter. Kvalitetssäkring, oerhört viktigt. Det är väldigt svårt idag att bedöma kvalitet på data och vi behöver öka tilliten på det området. Det andra området som vi har talat om här, det är då förvaltning och upphovsrätt av de resultat som det här handlar om och det material som vi har att hantera, alla de data som vi ska hantera i vår process. Så ägande av data är viktigt, ägande av
den dokumentation som vi arbetar med i viss mån, men framförallt då förvaltningen, vidareutvecklandet av det här. Nu har vi kommit ett antal slutsatser i de här projekten, ett antal resultat, och nästan alla av dem kräver någon form utav vidareutveckling och teknisk förvaltning och modifiering allt eftersom man då börjar att implementera det på allvar. Så det är tekniska miljöer och kostnader för dem. Det är upphovsrätten som sagt, va, nyttjanderätten inte minst då. Vem får använda vilka data och hur hanterar vi det? Och sen har vi de juridiska hindren i övrigt då, som även här är en viktig faktor. Det här bottnar ju rätt mycket i hur vi har byggt våra affärer i sektorn. Att vi har vissa etablerade affärsmodeller som inte alltid är så välägnade. Vi har mycket skarvar mellan olika parter, suboptimering på egennyttan. Så det här måste vi komma förbi, och det känns ju som att det här är ett av de stora utvecklingsområdena framöver, att se till att arbeta mera i samlade organisationer, mera med samlade metoder. Så det gäller ju då både att hur vi delar data, hur dataflödena ser ut, och naturligtvis ansvarsområden, samverkan, delning av ekonomiska faktorer som ofta är ett stort hinder i sammanhanget. Vi lever ju inte ensamma i Sverige, utan standarder är ju någonting som till största delen, den absolut dominerande delen, tas fram internationellt. Och det här behöver vi ju både följa och påverka naturligtvis. Så att det internationella perspektivet är väldigt viktigt. Både för att vi ska kunna göra affärer internationellt och för att vi överhuvudtaget ska kunna få det att fungera som tas fram internationellt. Så standarderna har ju den betydelse för implementering att det är vårt gemensamma språk. Vi kan inte prata väldigt många olika språk. Var och en kan inte skaffa sig sin egen terminologi eller sin egen lagstiftning, regelverk. Så inom det kommande programmet, de kommande åren av programmet, så ser vi ju att det här internationella perspektivet måste stärkas ordentligt. Kompetensbehov är naturligtvis en väsentlig faktor för att överhuvudtaget komma vidare. Det finns stora luckor, har vi ju sett under den här projektens gång. Det har varit svårt att få alla aktörer inom samhällsbyggnadsområdet att medverka här. Och kommer man sedan ut på fältet så finns det ju även stora skillnader mellan de som inom en given disciplin eller ett givet företag ligger långt fram och de som sen ska faktiskt verkställa det som man ställer krav på. Så att vi behöver mycket nätverkande, vi behöver visa nyttan och sprida kunskap om hur saker och ting verkligen fungerar genom testprojekt, genom att ha aktiviteter för att fysiskt stötta användningen. Och vi behöver också samordna den här kompetensutvecklingen så att man säger ungefär samma saker på universitet, högskolor, gymnasieutbildningar, vidareutbildning och så vidare. Att det inte styrs av olika intressen. Ja, och den sista punkten i våra sex slutsatsområden så att säga, det handlar ju då om den praktiska tillämpningen, och där är vi ju naturligtvis bara så långt gångna som det här har syftat till. Det, vi har satt målet att det ska bygga en plattform för att kunna få ett obrutet informationsflöde och informationsdelning inom branschen. Nu måste vi ju då använda den plattformen, och i det så ligger ju då att branschen måste vara överens om att använda den, och vi måste bedriva en omfattande testverksamhet för att visa värdet, för att komma vidare och bygga nya arbetsformer, nya affärsmodeller, så vi kan utnyttja den kunskap som faktiskt finns här. Yes, tack.
mycket, Kurt. Tack så mycket, Kurt Löfners. För att tänka nytt så kan ju produkter, tjänster och processer utvecklas. Och tanken med nästa temaområde som handlar om innovationer och nya tillämpningar, det är att bryta invanda mönster och hitta nya lösningar. Och det ska bli riktigt intressant att ta del av den här syntesen. Välkommen Karin Garcia Ambrosiana, konsult på Capsicum Trade och Consulting AB. Ja, det här handlar då om temaområdet. Ska vi se. Nej. Är det någon som... Hur gör man? Där. Okej. Det här uppdraget har ju då handlat om syntesen för temaområde innovationslabb och även öppna utlysningar då inom samma område. Vi har tittat på 19 studerade projekt. Vi har tittat på 19 projekt som har varit av ganska olika karaktär faktiskt. Så att det har varit svårt att gå in då på specifika projekt och deras resultat och försöka göra en syntes av det. Det har blivit väldigt svårt. Så det vi gjorde var egentligen att titta på de olika projekten, försöka dra erfarenheter från vilka hinder finns det, vad tycker man inom respektive projekt att man ska fortsätta med för typ av arbeten då för att komma vidare inom det här området. Vi har då både tittat på strategiska projekt och öppna utlysningar. Och det här arbetet har jag gjort tillsammans med Dan Engström som till vardags finns både på VSP och på Luleå universitet. Tittar man på var projekten finns i samhällsbyggnadsprocessen så ligger en stor majoritet av projekten inom det rena byggprojektering och byggande skulle man kunna säga. Vi har också en del projekt faktiskt inom standardisering och även inom informationshantering, några stycken. Vi har arbetat med litteraturstudier. Vi har gjort intervjuer med hälften av projektledarna och delprojektledarna. Och sen har vi också haft en enkät och vi har samlat in projektledarnas erfarenheter och synpunkter på sina projekt. Tittar vi på effektmålen. Smart Built Environment har ju 4 stora projektmål. Så kan man också sluta sig till att projekten i första hand hänvisar då till de produktivitetsmål som finns. Det är de 2 i mitten där alltså. Jag får sätta på mig glasögon här så att det fungerar. Det handlar om minskning av total tid och minskning av total byggkostnad. Sen finns ju ett mål som handlar om nya värdekedjor och affärsmodeller. Men där finns också ett annat temaområde. Så att det är inte så konstigt att de målen inte har dominerat så mycket i det här. Det man däremot kan kanske fundera lite grann på är ju det stora målet 40% minskad miljöpåverkan. Att det bara är 15% av projekten som faktiskt har med det då bland sina mål och vad de tänker bidra till då. Det kan möjligen vara någonting att tänka på för framtiden. Vi hade ju skickat ut då enkäter till samtliga där vi har identifierat 8 olika indikatorer som projektledarna har fått svara på. Det blir inga jättestora förvånande resultat egentligen. Men det man kan konstatera är då att eftersom det här handlar om innovation och testbäddar och sådana frågor så är det naturligtvis pilotprojekt och testbäddsprojekt och sånt har dominerat då. Men man kan också konstatera att
man har tagit stor hänsyn till kunden i förhållandevis då. Man har försökt involvera kunderna, man har försökt att samverka. Även om många säger då att de mest har jobbat i sin egen låda. Det man kanske inte har gjort då är att ta hänsyn så mycket då till nya värdekedjor och nya affärsmodeller. Och väldigt naturligt har man inte hunnit in då i mätning och uppföljning i någon större utsträckning. Ur intervjuerna då så har det kommit fram att ja, samverkan som jag sa inom projekten då, majoriteten säger att de har inte samverkat i någon större utsträckning. De hinder man upplever handlar dels om den nuvarande projekteringsprocessen. Tittar man på hur det ser ut idag så baseras ju arbetssättet vid projektering mycket på konkurrensutsättning. Och det får ju ett antal effekter då. Man definierar produkter på ganska generell nivå. Ska man jobba digitalt behöver man kanske ha en tydligare specificering. Man behöver komma ner i detaljnivå. Och då finns det en rädsla här då att man driver kostnader också genom att specificera eftersom man åsidosätter då konkurrensutsättningen. När det gäller kultur och samverkan, ja, då saknar man ju verktyg för att jobba på de här högre detaljeringsnivåerna. Och det är väl lite det som Kurt också pratar om. Vi behöver ha tillgång till den här informationen på en annan nivå än den som finns tillgänglig idag. Och kunna samverka kring den informationen. När det gäller nästa punkt där, fragmenterade processer och resursoptimering, så handlar det också om det som Kurt pratade om, att man fokuserar hellre kanske på egen nytta än på gemensam nytta. Och det är någonting som vi måste komma till rätta med. Resursoptimering, ja, vad är resursoptimering? Jo, vi fokuserar på att se till att de egna resurserna ger de effekter som vi vill ha i vårt eget företag eller hos den egna aktören. Inte på samhällsnivå då. När det gäller de små och medelstora företagen så handlar det mycket om att man som ett litet företag då är mindre benägen då att utsätta sig för risker i att använda nya teknologier till exempel. Och sen hade de då också förslag på fortsatt arbete, bland annat när det gäller implementation. Det var den stora grejen. Helhet och synergier och även inom kundorientering och samverkan. Som slutkläm här då så har vi ett antal rekommendationer. Vi funderade då kring om det skulle kunna genomföras en kompletterande satsning på innovation i tidiga faser. Om det skulle kunna eventuellt kunna ge andra effekter. Kan man styra innovationsprojekten mot nya värdekedjor genom att samverka bredare inom programmet? Att man utnyttjar resultaten från andra temaområden på ett bättre sätt och skapar en bättre helhetssyn. Den tredje punkten här, en strategi för implementering, tror jag är väldigt viktig. Man skulle nog behöva studera hur man skulle kunna jobba med implementation av resultaten just i förhållande till konkurrensutsättning och så vidare. Och den sista punkten handlar ju också om att faktiskt till projektledarna då kommunicera strategisk plan för hur ska vi kunna uppnå de här övergripande effektmålen, inte minst då miljömålet.
Och därmed så tror jag att min tid är slut. Innan vi går vidare med synteserna så kommer vi ha ett kort samtal här med Kurt och Karin. Och jag tycker att det är jättespännande. För att ni båda har varit inne på samarbete utifrån olika perspektiv. Anita och Kristina, de nämnde också samarbete utifrån lite olika perspektiv. För bara någon vecka sedan var jag med i ett liknande samtal där vi pratade om de nya yrkesrollerna som det blir i takt med digitalisering av samhällsbyggnadssektorn. Och även där var man inne på vikten av samarbete. Karin, du nämnde ordet fragmenterade processer. Du sa också att man jobbar i egen låda. Ja. Kurt, du var inne på affärsmodeller, hur man hittar affärsmodeller för att samarbeta. På den här andra diskussionen som jag var inne på, där var man inne mycket på vem tar kostnaden för utveckling, kompetensutveckling? Hur får man liksom betalt för det i slutändan? Kan inte ni reflektera lite grann kring det här? För jag tänker, om vi nu kommer tillbaka till samarbete, samarbete, samarbete. Då är det ju där en av nycklarna ligger. Vad ska vi göra rent konkret för att bli bättre? Ja, det här är ju ett gammalt problem faktiskt. Jag har varit med länge och har sett hur projekt efter projekt har levererat intressanta resultat som aldrig kommit till omsättning. Och det betyder att det här är svårt, riktigt svårt i vår bransch. Och att ett sånt här innovationsprogram kan spela en viktig roll för att få till stånd sådana saker. På vilket sätt? Jag tror att programmet i sig behöver bedriva aktiviteter för att vara en nätverksskapare. Mm. Att koppla ihop olika aktörer som vill göra saker för att då få praktiska erfarenheter för att visa resten av branschen hur man faktiskt kan arbeta med nya värdekedjor, med nya affärsmodeller. Och på det viset snabba upp den här processen. Så i grunden handlar det om att skapa mötesplatser? Ja, att liksom få folk att snacka med varandra? En viktig erfarenhet av de projekt som har bedrivits här, det är just de möten som har skett mellan aktörer som vanligtvis inte har så mycket med varandra att göra. Mm. Till exempel då den myndighetssidan och den byggande, projekterande delen av vår... Karin, vilka nycklar ser du? Det här är ju inte unikt för samhällsbyggnadsprocessen med just det här med, utan det är inte unikt för digitalisering heller i och för sig. Men om man tittar på digitalisering generellt så finns det ju, alltså värdena ligger ju, nyttan ligger utanför den egna aktören i väldigt stor utsträckning. Och då måste vi lära oss, tror jag, att också optimera våra resurser och våra resultat på andra parametrar än liksom excellens i det egna stupröret eller i den egna organisationen. Och jag tror att det kanske är andra faktorer man måste fundera på. Betyder det att vi ska ha andra mätfaktorer än vad vi har idag? Ja, kanske. För idag tänker jag vi mäts väldigt mycket på tid och pengar. Ja, tid och pengar. Man borde mäta på något sätt på gemensam nytta istället. Och då tror jag faktiskt att det vore inte så fel om man kunde få in lite styrningar. På vilket sätt då? Ja, styrningar från någon högre nivå, kanske från programmet. Att man ska producera någon sorts nytta på gemensam nivå i mer styrande form. Vänta, eller vad ska man säga, kanske på myndighetsnivå. Men när du tänker styrning från programmet, är det då till projekten? Till projekten. Att man ska samarbeta och leverera samarbeta mer och, tillsammans. Ja, för att det är också många projektledare som frågar lite grann faktiskt efter mer. Man vill ha mer styrning för att man vill samarbeta. Och får man inte styrning så samarbetar man inte, för just då blir det enklare att jobba själv. Så du ser på det styrning både utifrån programmet, Smartbild i det här fallet, men också styrning utifrån det skulle kunna vara riktlinjer, lagar, det klassiska. Liksom, i form det klassiska, eller att man bestämmer att man ska ha en gemensam infrastruktur helt enkelt. Mm. Mm. Kurt, vad tänker du om det? Mer styrning? Ja, det finns ju en del pådrivande faktorer här, helt klart. Vi har ju så här lagstiftningen kring miljö och byggmaterial och så vidare som gör att man måste ha koll på informationen om byggnader och vad de innehåller. Så det är ju redan idag en kraft, och det gäller att hitta så många sådana här incitament som möjligt. För det jag tycker är spännande. Lagstiftningen är ju ett, men jag tror att hur våra
de beställande, de kunder som vill, så att säga, beställer tjänster inom sektorn har en väldigt viktig roll. Hur hänger det här ihop med, för du var inne på standardisering, industrialisering, som också är väldigt klassiska liksom ordbegrepp som vi pratar om i samhällsbyggnadssektorn. Krav, standardisering, industrialisering, hur ser du sammankopplingen där? Ja, det är ju förutsättningar för varandra väldigt mycket. Jag tror inte att vi kommer att uppnå någon högre produktivitet eller industrialisering inom branschen och inte tillämpa standarder på ett helt annat sätt än vad vi har gjort hittills. Bra, tack så mycket. Ja. Det är ju jättespännande samtal och vi ska gå vidare med de andra synteserna. Nya arbetssätt kräver ju ny kompetens, har vi redan varit inne på lite granna. Och digitaliseringen är, precis som Karin var inne på, inget undantag. Temaområdet kunskap och kompetens, det ska bidra till att höja den här nivån både på ledningsnivå och i den operativa verksamheterna. Den tredje syntesen idag, den presenteras av Rickard Espling som till vardags är vd på Kress projektledning. Varsågod Rickard. Tack så mycket. Ja, det är en ära att få presentera den här syntesen som jag och Lars Sten har gjort också, verksam vid Luleå. Nu har vi varit inne på det lite, men jag tar det ändå. Vad är syftet med det här nu då? Jo, en syntes i det här fallet, det är syftet med den är att presentera en nulägesbild över kunskaper och insikter i de projekt som vi identifierade inom de här två fokusområdena som fanns förr i världen då, som ni hörde. Det har också varit lite inne på om det är centralt eller öppet genererade projekt. Man kan säga att i det här fallet är det hälften var i de projekt som vi har analyserat. Syftet med vår lilla skrift här, syntesen, det är att sprida den till programmets parter, övriga intressenter och ge underlag för nya insatser förstås. Ni har hört det där ett par gånger redan, tror jag. Vi fann alltså att det fanns 10 projekt som kunde karakteriseras inom forskningsplattformen och kunskapslyftet. Och det var alltså hälften av dem kom från strategiskt, det vill säga centralt genererade projekt, och andra kom från öppna utlysningar. Och då var vi tvungna att titta lite grann på vilken sort det var. Hade de med andra ord en kunskapsgenererande syfte? Det vill säga, skulle de skapa kunskap eller var det kanske möjligen så att de skulle sprida kunskap? Det var liksom så här grundnaturen i dem. Så de rekommendationer som vi lämnar i vår syntes, de handlar om metoder för att initiera och genomföra projekt. Det tycker vi är viktigt. Men vi är alltså inte så intresserade av själva kunskapsinnehållet. Där kanske vi skiljer oss från Kurt möjligtvis. Skulle man kunna föreställa sig. Och då stödformerna, hur man identifierar stödet och vad man vill, är alltså väldigt viktiga saker. Och likaså luckor som vi kanske behöver fylla när det gäller kunskap och kompetens i brett perspektiv då i branschen. Då ska vi se, nu ska vi gå till den där. Då undrar man ju förstås, hur gick det med de här projekten? Skapar de någon nytta och så? Och då kunde vi konstatera, det finns två typer av mål som jag har studerat, liksom alla andra. Det vill säga, det är dels de konkreta resultatmålen för programperioden 16-18. Det vill säga, gjorde de faktiskt det de sa i sina projektplaner och sådär, kan man säga, för att vara lite... Och det gjorde de, konstigt nog. Jag var ju själv med i några av dem, så det gjorde vi. Och det är fantastiskt bra. De är samtliga uppnådda då. Men det som är lite svårare, det är ju det här som vi kallar för effektmål. Det vill säga, skapades det sådana här trevliga effekter i samhället ifrån de här projekten? Och där är det ju lite vingligare, får man väl lov att säga. Men vi kan i alla fall se att det finns vissa så att säga, effekter som har kunnat skapas från det här. Några av de viktigaste effekterna tycker vi, det är de här framtagandet av de här mätetalen som forskningsplattformen har jobbat väldigt mycket med. Om jag tar en personlig utläggning där, tycker jag det är enormt viktigt med de här mätetalen i branschen. Därför att det pratas väldigt mycket om att det tar för lång tid, det är för dyrt eller vi har stor miljöpåverkan eller liten miljöpåverkan. Men när man skrapar på ytan där så finner man ibland att man måste, för att säga, hitta ännu mera kunskap, vill säga generera kunskap om faktiskt hur lång tid det tar, vad är det som kostar, är det dyrt eller inte. Och då kommer vi till punkten två där, vill säga kritiskt granskande är också väldigt viktigt av forskningsresultaten och där nådde vi också vissa resultat. Förutom detta så skapade också projekten en liten ökning av etablerade FU och I-miljöer då, forskning, utveckling, innovation, och det är rätt kul. Det kan man faktiskt se då i de här öppna utlysningarna att det skapar god nytta där när folk hittar nya vägar att samarbeta och så. Några av projekten har ju skapat enormt mycket seminarier och hundratals människor i olika typer av mötesforum och sådär. Det har varit väldigt många organisationer engagerade i att komma på möten och diskutera. Det är också otroligt bra.
Men som sagt, i övrigt så kan vi då tyvärr inte se så stor evidens som det står här för de kortsiktiga effekterna. Utifrån det här nu då, går väldigt fort, 10 minuter kan man säga här. Ja, vi ska i alla fall ge rekommendationer då för hur man kan tänka sig att jobba vidare i temaområdet då, och vi har då försökt att sy ihop det på 3 sätt då. Den första är central eller projektvis kunskapsgenerering och metoder för projektinitiering av kunskapsspridning. Och den tredje är kunskapsspridning då för grundutbildning, forskarutbildning eller organisationer. Om vi börjar med den första där då, så kan man säga, ska det vara central eller projektvis kunskapsgenerering då? Där kan man säga då, den enkla slutsatsen här, att det är viktigt att göra både och. Det vill säga de här öppna utlysningarna som genererar ett arbete och som skapar att folk söker sig till oss och på det viset hittar former för att samarbeta och skapa tror vi är bra. Men det krävs också fortsatt centrala projekt. Det viktigaste är för oss är det här mätprojektet som ni kan se under punkt 1 där nere. Det vill säga man behöver ha mycket stort fokus fortsatt på de här mätetalen för att analysera långsiktiga effekter då för den här långa eller korta tiden. Höga eller låga kostnaderna, stora eller små miljöpåverkan som där har klimatbelastning. Sen tror vi också att om man ska göra det här som heter distribuerad forskarskola, det låter också lite högtravande, men det handlar helt enkelt om att de olika skolorna i landet samarbetar och fördelar de här olika områdena. Det är svårt att göra, kan man säga, helt lokalt baserat, utan det krävs att det är någon central styrning av detta så att man får så mycket pang för pengarna så att säga, för de här forskarinsatserna via doktoranderna. Och den kritiska syntesprojektet, ja, vi tror att det är fortsatt väldigt viktigt att det finns forskare som kritiskt kan granska vad Kurt har hittat på med alla sina datastandarder, till exempel om de gör någon nytta eller liknande saker. Va? Och det går inte att utföra, tror vi, i lokala projekt eller mindre projekt. Det var det. Sen om vi då tittar på initiering av projekt för kunskapsspridning. Här är vi, kan man säga, lite kritiska mot de saker vi gjorde tidigare. Det vill säga, här står det att det bör riggas baserat på verksamhetsnära kunskapsbehov. Det vill säga, om man tar det där på vanligt tydligt svenska, man säger, det är svårt att trycka på folk en massa nyttigheter som vi centralt tycker så att de behöver. Det vill säga, företag, organisationer, individer vill gärna kanske förändras, men det krävs att man får så att säga, bestämma sig själv för att det är viktigt. Och då kan man tänka sig också att man gör det här successivt i konkurrensutsatta steg, så man tar försiktiga steg i verksamhetsnära lägen. Det står i punkten 2 lite ytterligare. Det måste vara direkt angelägen, det vill säga initierad av eller direkt från samverkan bland utförare och organisationer för att motivera det här deltagandet. Så, sen kommer det här med utbildning då, grundutbildning, forskarutbildning och organisationer. Då kan man säga, det där tycker vi inte heller bör vara en strategisk nivå, inte vara fokus i temaområdet. Vi tycker dock att man bör försöka forma kurser och seminarier då på en operativ nivå för att nå de här individerna så att man skapar den här viljan till förändring då, men kanske inte i sig talar om hur förändringen ska gå till. Och då har vi formulerat målgrupper här då för 3 stycken. Vi analyserade lite fler målgrupper kan man säga i rapporten. Läs den gärna förut. Där hittar vi då yrkesverksamma i olika organisationer och studenter i grundutbildning. Och sen förstås de här doktoranderna i forskarutbildning som vi tror är viktiga nyckelspelare för att på sikt bygga den här kunskapen. Om vi då fokuserar på de här grupperna så bör vi ändå i den här, de arbetsformerna som det här programmet tar sig skifta fokus kanske med de här 3-årsperioderna så att vi når alla de här olika aspekterna av samhällsbyggande. För det är ju en enorm spridning här, nämligen mellan tidiga skeden, stadsbyggnadsfrågor, miljöfrågor och konkret byggande och så. Detta är faktiskt våra slutsatser och därmed är jag färdig. Tack så mycket, Rickard. Vi har pratat redan en hel del om det här med bristen på helhetsperspektiv och samordning, och det tas ju jätteofta upp som en orsak till branschens låga produktivitet. Och den här lilla enkla nöten, den tar det sista temaområdet, värdekedjor och affärsmodeller, hand om skulle man kunna säga. Och för att presentera den syntesen så har vi med oss på länk innovationskonsulten Martin Andersson. Så kör igång! Ja, hej allihop. Jag kunde tyvärr inte vara med i Stockholm då jag blev sjuk under helgen och fick stanna hemma istället.
Men jag ska dela med mig av de insikter som vi genererade under syntetsomtagandet för värdekedjor och affärsmodeller. Jag ska dela min skärm här nu. Syns den? Jajamän, det syns. Grymt. Och jag personligen jobbar på ett litet bolag i Göteborg som innovationskonsult dagligen. Och jag har inte varit involverad i något av projekten som har drivits inom temaområdet här, men däremot har jag haft ett finger med i innovationstävlingen som vi kommer fokusera lite mer på sen. Och den här syntesrapporten är gjord tillsammans med Christina Lazaro Morales som var då jobbar på plan B och som är kontaktperson för det här temaområdet tills vidare. Och många av de projekt den som bedrivits inom programperioden nu som vi har kollat på är inte slutrapporterad ännu. Så att insikterna som vi har samlat in har främst skett genom att vi har intervjuat gällande projektledare för de olika projekten. Och det är projekt som är finansierade genom utlysningar snarare än genom strategiska projekt. Och mycket av det som jag kommer gå igenom känner ni igen sen tidigare talare tror jag. Så jag kommer försöka fokusera på det som kanske är lite mer nytt i det här. Och som Kristina var inne på introduktionen så är det här en hopslagning av tidigare fokusområden. Där det första är juridik och organisation. Och kollar man lite övergripande på hur väl effektlogiken har uppfyllts så är det svårt att säga i och med att många av de här projekten som sagt inte är slutrapporterade ännu. Men vi har försökt att mappa ut dem för att se hur väl de åtminstone försöker adressera de effektmål som programmet har formulerat. Och kan ändå se att det är en bra spridning här. Möjligtvis att det saknas initiativ inom just effektivare myndighetsprocesser. Vilket man också tagit fasta på nu i kommande strategiska projekt faktiskt. Och det andra fokusområdet som nu är en del av det här nya temaområdet var affärsmodeller. Och här kan vi se att det är främst effektmålet kopplat till kända ekonomiska, tekniska och kompetensrelaterade risker i anslutning då till förändrade strukturer som är representerat i de projekt vi har tagit del av. Och här efter belyser vi ju då fler projekt som ämnat till att ta fram metoder för att kunna bedöma risker. Jag kommer inte gå in i detalj på något av de här specifika projekten utan jag har sammanställt snarare lite mer övergripande hinder och behov av fortsatt arbete för temaområdet framåt. Det första vi kan se är att det finns en himla otydlighet i roll- och ansvarsfördelningen. Främst inom de organisationer som har varit en del av de här projekten som samarbetspartners. Och det som händer är att det finns ingen riktig roll inom organisationerna som har som ansvar att driva utvecklingen av digitala initiativ. Så att antingen så faller den typen av initiativ lite mellan stolarna. Eller så hamnar det helt enkelt hos någon som inte har varken beslutsmandat eller rätt kompetens för att faktiskt driva frågan vidare. Och även informellt så kan vi se, eller inte informellt, rent formellt så kan vi se att det saknas alltså ett tydligt juridiskt ramverk för vem som faktiskt har ansvar när det kommer till att använda mer digitala arbetssätt och mer digitala tekniska verktyg. Och här ser vi nu att, eller här eftersöker vi egentligen en uppdatering av det nuvarande juridiska ramverket. Och något som även kom fram under den här rubriken var att det finns en stor diskrepans mellan kunskapen hos yngre medarbetare som ofta har bättre insyn i just tekniska hjälpmedel och eller mer digitala arbetssätt och mer seniora medarbetare som vanligtvis sitter på mer inflytande över budget och liknande.
Så här behöver det ske en kunskapsöverföring, helt enkelt. Det andra vi kan se är att det här väldigt vedertagna sättet att arbeta på inom branschen just i projektorganisationer gör att det finns inte så mycket rum för att investera i nya arbetssätt, nya affärsmodeller. Kollar man på lönsamhetsmarginalerna för många av de stora bolagen som är med och förväntas driva utveckling så är de väldigt låga. Och de är egentligen en ackumulering av de lönsamhetsmarginaler som finns i varje enskilt projekt. Och när lönsamhetsmarginalerna är små, då prioriterar man kanske inte heller nya satsningar eller experimenterande eller med innovativa initiativ. Och någonting annat som händer tack vare just det här sättet att organisera sig på är ju att när ett projekt är avslutat så splittras projektets medlemmar. Och det blir väldigt svårt att ta tillvara på de kunskaper och insikter som har genererats. Det här var intressant att kolla på lite alternativ till hur man kan bedriva arbete som större aktör inom byggbranschen. Om det inte skulle vara i projektform eller åtminstone hitta sätt att bli bättre på att överföra kunskapen mellan projekt. Och den tredje rubriken här som också många av mina medtalare har varit inne på är att det krävs en mer generell kunskaps- och kompetensutveckling. Och det som vi kan se i just det här temaområdet är att för att vara framgångsrik med just innovation så krävs det ju delvis att man lägger tid på att forska fram nya produkter, nya tjänster, nya arbetssätt som faktiskt branschen behöver. Men det krävs också en kunskap inom hur man tar dem till marknaden. Alltså kunskap inom hur man utvecklar en bra affärsmodell, hur bedriver man kommersialiseringen av någonting som är nytt. Och det är någonting som vi kan se behöver stärkas inom de samarbetsorganisationerna som är med i programmet. Och sist men inte minst har vi också, som också många är inne på när man pratar om detta, att det saknas incitament för att faktiskt vilja göra de här satsningarna. För att mobilisera resurser mot mer innovativa satsningar. Och det som händer är väl egentligen att man tar fram en skrivbordsprodukt. Många av de här projekten resulterar i en projektrapport. Men kommer inte så mycket längre. Och det vi eftersöker här är väl egentligen konkret egentligen. Och det är varför inte slänga in ett business case i respektive projekt där det känns relevant. Att man på något vis redogör för den ekonomiska potentialen i det projektresultatet som man faktiskt har fått fram. Även om det är främst baserat på antaganden och ganska svag data så kan det vara ett embryo för ett fortsättningsprojekt där vi också kan öka nyttiggörandet av den forskning som tas fram. Och det var egentligen de två, och så bara kort introducera vad som händer nu. Utifrån de här syntesinsikterna så har vi två stycken strategiska projekt som är på gång. Där det första handlar om att göra en omvärldsanalys. Hur kan vi ha upphandlingsformer som är mer anpassade efter innovation och med digitala initiativ. Och vi har även ett strategiskt projekt som kommer att dra igång som siktar på att analysera lite tydligare då vilka värden det faktiskt är som existerar i värdekedjan och hur de tar tillvara på bästa sätt. Tack så mycket för mig. Mycket Martin, superintressant och stort tack också för att du kunde vara med på distans. Jättevärdefullt att få även den här syntesen naturligtvis. Och nu ska vi återigen ha ett litet kort samtal här. Vi har Rickard här och vi har Martin på länk. Och jag skulle vilja börja med dig Martin, vad tycker du har varit det mest intressanta i det här arbetet som ni har bedrivit? Det mest intressanta är ju att få snacka med de här projektledarna och verkligen få en insyn i vilket engagemang det finns för att driva de här frågorna framåt. Det tycker jag har varit... Du upplever att det finns ett stort intresse och liksom driv i frågorna? Ja, utan tvekan.
det är inte det som saknas, utan det som saknas är snarare ja, men lite stöttning i hur tar vi det här vidare och hur skapar vi rätt incitament för att faktiskt implementera de här insikterna som genereras. Hur upplever du det, Rickard? Vad tycker du har varit det mest spännande, intressanta som du har varit med om i arbetet? Oj, det är många saker. Det är väldigt kul att möta alla människor som vi har runt om i alla organisationerna och se deras engagemang och intresse för att faktiskt bedriva förändring och hitta vägar framåt och så. Sen är det ju också lite sorgligt att se att det är så svårt att komma liksom ur startblocken lite så. Vad tror du det beror på då? Jag tror att det är incitament. Jag tror faktiskt att, nu ska jag inte bli så långrandig, men människor förändrar sig inte om det inte verkligen behövs. Det är lite grann tillbaka till det här med kravstyrning som vi pratade om här tidigare, eller? Ja, men alltså det här blir ju snabbt nu en ganska lång historia. Men man kan säga så här, vad är det som är dyrt med bostadsprojekten? Ja, det kanske inte är själva produktionen i varje fall, utan snarare markkostnaderna i tidiga skeden. Incitamenten är väldigt låga för att bedriva, kan man säga, en kostnadseffektiv bostadsproduktion när markpriserna ständigt höjs, till exempel. Mm, mm. Det är dåliga incitament. Och just det. Ja. Men det är lite de där sakerna som är svåra. Därför tror jag, det andra skulle jag säga som jag tycker är jätteviktigt, jag sa det förut också, det är ju de här förståelsen för, så att säga, komponenter som påverkar tid och kostnad och följa dem över tid. För i min värld finns det ganska mycket svårigheter med det, mycket missuppfattningar faktiskt kring saker och ting. Intressant. Martin, du var inne på att det handlar om generationsfrågor och det här lyfts ju också upp i olika sammanhang och det finns också de som pratar om så här, men det borde inte vara ett problem för vi har smartphones och liksom i våran vardag så använder vi väldigt mycket digital teknik. Vad tänker du kring det med generationsfrågan? Ja, men kollar man på alltså ett generellt byggprojekt så är det är extremt många aktörer som är involverade från start till slut. Så att det är en väldig komplexitet att hantera. Och ofta faller detta på ett mindre antal individer. Du har en projektledare och du har under åtminstone konstruktionsfasen då, så har du en projekteringsledare, du har en platschef. Och det här är generellt sådana roller som har extremt mycket ansvar och där man behöver ha en stor mängd erfarenhet, tror jag, för att faktiskt klara av. Har du det. Sett några exempel på där man snarare har haft väldigt unga personer på den typen av roller? Jag har inte sett några exempel. Och jag tror kanske inte att man ska byta så att de juniora anställda får den typen av roller, utan snarare dela på ansvaret kanske. Så att man jobbar mer i mindre team där man som då med junior medarbetare snabbare också kan få insyn i hur man hanterar den typen av projekt och den komplexitet som det innebär att snabbare också kunna komma in med ett annat perspektiv. Tack. Utifrån liksom din syntes där, eller eran syntes, Rickard, vad tänker du på det som Martin säger med team, liksom överbrygga kunskaper på ett annat sätt än vad som kanske görs idag? Naturligtvis. Ja, men jag tror de yngre medarbetarna, de som vi identifierade i, de som behöver utbildning och sådär, det är väl förändringsagenterna eller vad jag ska kalla det för, de är ju jätteviktiga i branschen, tror jag, att komma in och sådär. De måste också ges lite utrymme förstås i samverkan med existerande strukturer eller vad jag ska kalla det för den här, den liksom kompetens och kunskap som finns är otroligt viktig också. Men det bygger också på att man på ett strategiskt sätt kan bygga den här kunskapen och liksom hämta den, föra den mellan projekt. För annars är det svårt då. Mm. Baserat nu kommer sista frågan här. Baserat på syntesen och arbetet i SmartBuild, vilka är de största möjligheterna som du ser framåt? Jag säger ju mätetalen igen. Mätetal. Uppföljning av mätetal. Ja. Martin, vad tänker du baserat på din syntes och det andra du har hört framåt här? Vad ser du som de största möjligheterna i SmartBuilds fortsatta arbete? Ja, men SmartBuild är jätteviktigt med tanke på just de här låga lönsamhetsmarginalerna som jag var inne på innan. Kan man hitta sätt att samarbeta på som också innebär att man kan sänka risken som det innebär att faktiskt driva innovation och driva mer utveckling mot ett mer digitalt arbetssätt så krävs initiativ som SmartBuild. Tack så mycket. Tack så mycket både Martin och Rickard. Tack. Alldeles strax nu så ska vi ha ett avslutande samtal med Christina Gabrielli
Så då skulle jag vilja be er byta plats här. Kristina Gabriel är ju programchef för Smart Built Environment. Och vi inledde med både Kristina och Anita från IQ Samhällsbyggnad. Och Kristina, som programchef för Smart Built Environment, vad tänker du och hur vill du reflektera och summera det vi nyss har hört här? Först och främst så vill jag konstatera att det är ju första gången jag får alla fyra synteserna presenterade samtidigt. Och det väcker ju enormt mycket tankar hos mig. Men man kan säga att det vi redan har börjat med genom att de här synteserna pågick samtidigt som vi jobbade med utvecklingen av programmet, det är ju att vi har ju redan haft möjlighet att liksom få in synpunkter från och rekommendationer från de här synteserna i våra temaområden och hos de temaledare som idag leder de områdena. Så mycket av det är redan invävt, menar du, i fortsättningen? Ja, vi har i alla fall börjat, om man säger så. Det är ju ett jobb som aldrig blir färdigt, kan man väl säga. Så det är väl spontant det som vi också kommer jobba på. Och till exempel, vi har en utlysning som öppnar i november. Och det kommer också bli viktigt för oss att se till att synteserna och det resultatet också påverkar hur vi utformar utlysningen för att få in, om möjligt då, få in projekt som kompletterar det vi redan gör och som fyller de här gapen och rekommendationerna som vi har fått. Då. Vilken typ av projekt är det ni hoppas på då? Jag förstår att det kan vara lite tidigt att fråga, men vi vill ändå ha en liten... Jag kan ju inte säga så mycket om själva utlysningen och innehållet. Nej. Så. Men en sak är ju att vi ser ju att vi behöver ha mer projekt inom till exempel det som tittar på affärsmodeller och värdekedjor och förändrade sätt att jobba tillsammans. Det är ett jätteviktigt område, också ett svårt område att få in projekt inom. Även innovationer, eller rätt sagt den här tillämpningen av resultat, tillämpningen av kanske redan tidigare genomförda projekt och att öka. Det är flera här idag som har nämnt just det här blir ofta en demo, en pilot etc. Vi vill ju få en bredare tillämpning av det som redan idag kan tillämpas. Och det är där man då ska komma in på hur man skalar upp det och hur det blir ordentlig skillnad med det. Vad har förvånat dig mest i resultaten? Den frågan är ju en av de svåraste som vi har funderat på. För det möjligen då, för ett sånt här strategiskt innovationsprogram, det finns förmodligen flera saker som vi skulle kunna lyfta, men det har ju varit väldigt viktigt i uppstarten av Smart Built och när vi har liksom jobbat de här åren vi har varit igång, att ha parternas engagemang och att det är ett engagemang som finns ända upp på ledningsnivå. Och vi har tänkt ganska mycket i de här banorna att kunskapsspridningen också måste ske på olika nivåer, men inte minst på en strategisk ledningsnivå så att man liksom får den här skjutsen att ledningen står bakom den här utvecklingen. I den här syntesen som Rickard har pratat om så har vi... Och så vi fångades av en mening, en rekommendation där man konstaterar att det är ju i de här små stegen och hos individerna som själva förändringen sker. Och då kommer med det en rekommendation att programmet då kanske fokuserar lite mer på den typen av kunskapsspridning. Och jag ska inte säga att vi ska släppa det här med den strategiska nivån, utan Rickard nämnde ju det, att det är ju flera nivåer, men att vi kanske ska lägga mer fokus på att dra nytta av den viljan och den kraft som finns hos enskilda individer. Intressant, för det jag hör dig säga där, det är också att de små stegen är viktiga och någonstans lägger man ihop dem så blir det det stora. Ja, det är ju så. Med det då vill jag också poängtera att vi behöver ha såväl små steg. Vi är en väldigt, alltså vi har väldigt många aktörer som är verksamma i samhällsbyggnadssektorn. Sen vill vi ju gärna se det här lite oväntade, att man kanske helt förändrar ett arbetssätt som gör att vi behöver nya kompetenser som vi inte ens har en aning om att vi behöver idag. Jag tänker mig att ni gärna skulle stötta en mer disruptiv utveckling. Japs, och absolut. Det pratar vi ofta om, att vi inte ser så mycket av det i samhällsbyggnadssektorn. Det är rent disruptiva som kommer med något helt annat, något helt nytt. Mm. Det skulle väl man kunna tänka sig vore bra i den här utlysningen. Ja, verkligen. Tack. Vi ska liksom summera där med syntesarbetet och snart så kommer vi gå vidare med innovationstävlingsfokus. Och
där vill jag höra med dig, Kristina. Vad ser du mest fram emot att höra och ta del av i de här pitcherna som vi ska få efter pausen? Ja, men dels är det. Jag har ju själv haft förmånen att få vara med i en innovationstävling tidigare. Och jag kan ju liksom känna igen den här processen och hur fantastiskt jobbigt det är att tänka utanför boxen. Och speciellt när vi sitter ett gäng, och om man är ett gäng som är inom liksom samma sektor, så är det ju om möjligt ännu svårare då. Men här har vi ju liksom lag som har kommit från olika delar och som har möjlighet. Så att jag hoppas ju att vi får höra lite out of the box i de här förslagen som nu presenteras. Spännande, tack så mycket. Och det betyder alltså att om du vill vara med och få uppleva det här lite out of the box, så ska du såklart vara med efter pausen. Det kommer bli väldigt, väldigt spännande, och det kommer att vara ett ganska högt tempo när de tävlande lagen får pitcha, presentera sina idéer på bara några enstaka minuter. Och sen ska ju då också en vinnare i den här innovationstävlingen koras. Så vi ses igen 3:20. Så vi ses igen här 3:20. Digitalization is one of the greatest societal changes we have ever seen. And digital development and everything that it influences is advancing at lightning speed. In order to meet the challenges of climate change, growing cities and housing shortages, while still remaining competitive, we need to change the way we work within the Swedish built environment sector. We need to use digitalization as a driver of change, and we need to do it now. Smart Built Environment is one of Sweden's strategic innovation programs and a unique long-term initiative that will allow us to develop a quicker, more cost-effective and more sustainable approach to the built environment. Today it sometimes feels as though we start all over again at every stage of the construction process and for every new building and infrastructure project. We need to establish digital systems and a common language, which in turn will allow us to work smarter and more effectively. Standardized digital processes can help us eliminate duplicated tasks related to planning and permitting. We can also develop object-based digital models to plan, build and manage the built environment efficiently and more creatively. For example, this window and all of the other elements in a construction project can be rendered as digital models, loaded with information about their characteristics and specifications. And so, right from the start, we can compare hundreds of options in order to find the best solutions. To create a sustainable built environment, we also need to have a life cycle perspective. We need to reduce our consumption of resources. We need to have a flexible and at the same time long-term approach towards construction and management. And last but not least, we need to be able to reuse and recycle materials, or at least dispose of them properly when it's time to demolish or rebuild. Digitalizing and structuring environmental data can allow us to achieve this. Smart Built Environment is the largest initiative ever taken to digitalize the Swedish built environment sector. And we truly hope that more companies, researchers and others will join us on the journey. Because now is the time to get on board.
Välkommen tillbaka. Innan pausen så pratade vi om synteserna inom Smart Built Environment. Och nu ska det vara fullt fokus på innovationstävlingen cirkulärt digitalt anläggningsbyggande. Och med mig nu så har jag projektledare Martin Andersson och biträdande projektledare Sandra Gustafsson. Sandra, kan inte du berätta, vad gör du förutom att vara biträdande projektledare i en sån här fantastisk tävling? Ska jag fortsätta köra någonting? Välkomna tillbaka. Vi är ju i teknikens fantastiska grepp och ibland händer en del saker som man inte riktigt har planerat. Precis som om man hade varit i samma rum fysiskt. Så vi ber om ursäkt för den där lilla teknikaliteten som inte berodde på din dator utan som berodde på helt andra saker. Vi vill hälsa dig välkommen tillbaka. Vi kommer att ha fokus på innovationstävlingen med cirkulärt digitalt anläggningsbyggande. Och vi började precis prata med Sandra och Martin som har varit projektledare och biträdande projektledare i den här tävlingen. Sandra, vad gör du mer än att vara biträdande projektledare? Ja, jag jobbar på teknikkonsultbolaget VSB som hållbarhetskonsult. Då med stark koppling till anläggningsbyggande. Tack. Martin Andersson, vad gör du mer? Jag driver ett konsultbolag som heter Bogma och jag sysslar med främst med energi- och klimatfrågor, mycket bygg- och fastighetsbranschen. Vi hörde innan pausen här Kristina Gabrielli från Smart Built Environment. Hon pratade om innovationstävlingen som någonting spännande, nytt, både utifrån att man som person kan lära sig saker men också att vi lär oss en del nya arbetssätt. Kan inte du berätta lite grann om själva innovationstävlingen? Ja, som namnet skvallrar om så är det först och främst en tävling där den bästa innovationen vinner såklart. Men det är också ett projekt inom Smart Built Environment och den stora skillnaden mellan innovationstävlingen och andra projekt är kanske att innovationstävlingen är mer en mer öppen utgång, ett bredare scope och öppet utgång där lagen får tävla om med sina egna idéer. Och tidsperspektivet, hur långt har det varit? Hur länge har de fått hålla på? De har hållit på sedan december, då var första träffen. Då möttes vi 16 personer i Göteborg och drog igång. Och själva formen för det här är ju, har ju varit, från början var det fysiska träffar. En och en halv dags träffar där man sitter och jobbar ihop i lagen. Och sen så har vi ju fått gå över till digital arbetssätt. Ni har anpassat er efter corona? Det stämmer. Ja. Hur har det varit? Det har varit spännande och ganska nervigt. Men det har gått väldigt bra. Och det har väl varit en sorts innovation i innovationstävlingen då, att få svänga om så där hastigt. Det är fyra lag som har tävlat. Kan ni berätta lite mer om de fyra lagen? Hur kommer det sig att det är just de personerna som är i respektive lag och hur ansökte man till det här? Fyra personer i varje lag också? Fyra personer, det stämmer. Och själva utlysningen var ju öppen så vi gick ut med att det ska bli en tävling. Man får söka och vi gjorde ett urval av de personerna som hade relevant kompetens och bakgrund. Och sen så träffades vi 16 personer i Göteborg. Berätta Sandra, vad hände?
Ja, jag kan också tillägga till det Martin sa, att vi kollade ju liksom på kompetenser ganska brett, inte bara från anläggningssektorn, vilken är våran liksom, eller där vi hör hemma egentligen. De tittade liksom på, ja, men olika typer av kompetenser för att få liksom en mix i varje lag som var. Och förlåt, vad var din fråga igen? Nej, det handlar egentligen om hur vi, liksom vilka det är som har varit med och tävlat och hur ni formade de här lagen. Hur kommer det sig att de fyra i respektive lag hamnade tillsammans? Ja, det gick ju precis in på det. Vi kikade på, eller vi hade en första träff i Göteborg där alla fick lära känna varandra. Och där träffen i sig egentligen gick ut på att sätta ihop lagen. Så och då var det ni som bestämde? Nej, det var... Nu får du hjälpa mig. Vi fokuserade som sagt mycket på att man skulle få lära känna alla deltagare. Vad de har för viljor, vad de är intresserade av att driva för så typ av innovation. Och sen så gjorde vi en ihopmatchning där vi kollade på olika kompletterande personlighetsdrag och intressen. Och sen så sa vi, det här är lagen. Ska vi köra på det? Och i stort sett så blev det. Okej, så första träffen, då samlades alla 16. Man blev indelad i lag och fick känna efter så här. Ja, men det här verkar vara folk som jag kan tänka mig att jobba tillsammans med. Och sen satte man igång det arbetet. Valde ni ut någonstans ämnet, temat på de olika sakerna? Eller gjorde man det själv? Eller vad var det som hände där? Nej, där tog vi då hjälp av Martin som pratade tidigare och Pollen. Och hans kollega där de arbetade med en slags innovationsprocess som de liksom är experter på. Ja. Och där man då liksom arbetade igenom den här processen med olika typer av övningar och sånt. Och sen den har varit väldigt problemformulerad. Så man har fokuserat på olika problem och sen försökt stanna till det fasiet under, tror jag, labb 3, 2 och 3. Och sen... Ja, det är väl så liksom idéerna har kommit eller skapats. Och man kan väl säga att vi har satt den breda ramen av cirkulärt digitalt anläggningsbyggande och sen så... Vad innebär det egentligen? Ja, anläggningsbyggande är ju som bekant väldigt materialresurseffektiv, resursintensiv. Yeah. Det är mycket massor som ska flyttas, jord och berg och det är mycket som tillkommer. Och då har mycket av samtalen här kretsat kring hur man lyckas med att återanvända de här och vilka problem man stöter på när man försöker göra det i dagsläget. Mm. Och vi har de fyra lagen, vi har er. Vilka mer har varit involverade och aktiva i det här arbetet? Förutom oss som sitter här och de som ni kommer få lära känna lite senare, så har vi haft en jury som också kommer figurera här idag. Och sen till vår hjälp har vi haft en rådgivande grupp som har varit ett bra stöd när vi har satt ramarna, fokuset och hittat deltagare till den här tävlingen. Och vilka är det? Rådgivande gruppen? Vill ha namn? Ja, men vilka områden kommer de ifrån eller... Du kan gärna säga namnen, absolut. Det är seniora personer inom bygg- och anläggningssektorn som har mycket erfarenhet av olika delar, forskning, industrin och breda kontaktnät. Just det. Kan man säga. Och sen har det varit någon myndighetsgrupp kopplad till det här också? Ja, det stämmer. Ja, där har vi haft en myndighetsgrupp och syftet med myndighetsgruppen har ju varit då att tävlingsdeltagarna ska kunna ställa frågor, de ska stötta oss i våran process. Att liksom forma tävlingen, men också liksom, ja, men när det dyker upp specifika frågor kopplat till regelverk eller liksom hinder som finns då i anläggningsbranschen, kunna vända sig till den här myndighetsgruppen. Tack. Nu innan vi släpper på första pitchen här så vill jag ju såklart bara höra, vad kan vi förvänta oss av de här pitcherna? Varje lag kommer få 5 minuter och kommer vara en representant från varje lag. Vad kan vi förvänta oss? Ja, men det här är ju, det är ju 16 väldigt kompetenta människor inom anläggningssektorn som har jobbat på att ta fram så bra lösningar som möjligt för att få en mer cirkulär och effektiv bransch. Och de har jobbat med det här i ett år nu snart. Så det är bara att spetsa öronen. Vi får spetsa öronen och förvänta oss en ganska hög nivå, eller? Vad tänker du, Sandra? Ja, absolut. Ja.
Som sagt, alla lagen består av 4 personer, men idag kommer då varje lag att representeras av en person som håller en pitch på 5 minuter. Och vi kommer bara köra igenom de här i ett ganska högt tempo. Det första laget i tävlingen har tagit sig an utmaningen att samla all information om material som finns vid ett anläggningsbygge. Det blir ju ganska mycket. Här för att berätta om lagets arbete är Elisabeth Höglund. Tack så mycket. Hej allihopa där ute. Det är ju väldigt trevligt att bli påad med att man är otroligt kompetent. Så det tar jag till mig. Jag är då här för att presentera det första bidraget som heter Kedja. Med mig så hade jag Claes Hall från Kompetenspartner, Johan Torell från VSP och Dennis Wilbjer Körling från Moment 22. Vi har helt enkelt tänkt så här att det saknas ju verktyg som ger överblick över material- och avfallsflöden i samhällsbyggandet när man faktiskt har sitt projekt. Och det tänkte vi illustrera nu med ett organisationsschema som jag hoppas syns. Och då tänker man sig så här då, att här är organisationsschemat. Vi har en projektledare och så sitter det ju folk på massa olika positioner för att man ska kunna bygga. Inköp gör ett inköp av material. Så småningom då så dyker det här materialet ut på bygget. Det finns inget system som visar hur flöden är, utan all överlämning sker inte analogt men på initiativ, inte automatiskt på något sätt. När det gäller avfallsfrågorna då så är det ju kanske 1,5 månad senare så dyker det upp lite avfallsstatistik från en avfallsentreprenör. Och den går då kanske till en miljöansvarig eller så som sitter med den. Så det är, informationen om de här flödena finns bara på vissa ställen i organisationen. Och här kommer då vårat förslag in. Det är en digital plattform som automatiskt samlar in, digitaliserar, sammanställer och presenterar data om material- och avfallsflöden i ett bygge i realtid. Och målet är då att det ska se ut så här istället, att alla som behöver informationen kan ha informationen när den behövs. Och det kan handla om en byggledare som vill veta om materialet har kommit, en platschef som ska attestera räkningar, en miljöansvarig som ska följa upp något med avfallshanteringen. Man kan göra jämförelser med kalkyler man har gjort i förväg och sådär. Helt enkelt bygga mer kunskap om material- och avfallsflödena. I praktiken så är det tänkt att fungera så här, att man skannar fraktsedlar och man skannar, fraktsedlarna är ju material in, man skannar vågkvitton för avfall ut från bygget. Och det gör man i realtid, den som tar emot respektive den som kör iväg avfallet. Och sen så använder man sig av maskininlärning för att kunna tolka alla de här dokumenten och så sammanställs det på ett supersmart sätt så att man får allting sammanställt och kan göra uppföljningar och andra saker så. Vad är nyttan med det här då? Jo, men vi tänker oss att om man får bra koll på sina material- och avfallsflöden, då blir man materialeffektivare, då syns det när det är problem. Och då kan man säga att det här är ganska basic teknik som vi använder oss av. Så om man får den här överblicken så kanske materialanvändningen minskar med 2%. Och då ligger break-even för att använda det här projektet på en byggmaterialkostnad på 3 miljoner kronor. Så det är inte så det värstans mycket faktiskt. Och det känns också relativt rimligt att man ska kunna producera den här produkten så man ska kunna få det att gå runt. Om man tittar på den stora bilden så betyder 2% lägre materialanvändning i anläggningssektorn ungefär 4 miljoner ton mindre material per år. Och det betyder ju, det ligger faktiskt mellan 0,03 och 1,2% av Sveriges klimatpåverkande utsläpp om man räknar om det här i koldioxidekvivalenter. Så det är faktiskt inte kattskit. Det första steget är väldigt basic. Det är ju bara skanna in, skanna ut. Men det finns ju många add-ons man kan göra här. Man kan till exempel bygga på med digitala fraktsedlar. Och då kan man också bygga på med geofencing och GPS-tjänster och sådär. Så det finns många smarta utvecklingsgrejer som man kan göra med det här projektet. Och sammanfattningsvis då så får man säga att Kedja är byggentreprenörens verktyg för överblick över material- och avfallsflöden. Mer kunskap och kontroll ger, alltså visar den ekonomiska potentialen för att bli effektivare.
Om man då synliggör de här kostnaderna så kommer det att komma till åtgärder. Dessutom så kommer det här innebära att det finns mindre utrymme för fusk med avfallsfrågorna, som ju faktiskt är ett problem. Så sammantaget kan man säga att kedja skapar förutsättningar för hållbara material och avfallsflöden. Tack så mycket. Strålande. Tack så jättemycket, Elisabeth. Och det är ju grymt att få höra att det finns både utvecklingspotential och väldigt, väldigt mycket att spara. Och när någonting inte är kattskit, då är det riktigt bra, skulle man kunna säga. Nu ska vi gå vidare till tävlingens andra bidrag som handlar om samverkan mellan aktörer som hanterar berg- och jordmassor. Varmt välkommen, Peter Binkoff. Tack så mycket. Ska vi se om det funkar med den här digitala världen. Lag 2 heter vi. Jag heter Petra Brinkoff. Jag kommer från NCC. Med mig har jag haft Gauti Asbjörnsson från Chalmers och Markus Rönngård från VSP och Mikael Larsson från Microsoft. I vårt lag så har vi fokuserat på problemet med jord- och bergmassor och att det kan vara svårt att återanvända och återvinna dem. Det vet vi alla att det är så. Och det finns en mängd olika hinder och det har tagits upp här förut idag. Varför det är svårt att återanvända dem. Vi har tänkt så att det här problemet bör man lösa så tidigt som möjligt. Idag så arbetar man som i stuprör. Varje projekt försöker att lösa sitt problem. Vi ser idag att det inte fungerar särskilt bra. Så att vi vill bryta den här stuprörs arbetssättet. Och det vill vi då göra genom att skapa en digital plattform där man kan verka i tidigt skede. Vi vill skapa den så att aktörer som är intresserade av att uppnå ett mål kan hitta ett gemensamt mål. Och de här målen då, de ska ju vara till exempel att uppnå hållbarhetsmål. Och det här kommer ju i sin tur då bidra till att det blir mer klimatsmart och besparande för klimatet. Det vet vi ju alla att 2045 så ska vi vara klimatneutrala. Och för att göra det så behöver anläggningsbranschen jobba på många olika punkter. Vi är en stor aktör och vi har en stor påverkan. Vårt koncept är ett sätt att hantera detta. Och det är utifrån vår egen erfarenhet och praxis som vi vet att det är tidiga skeden och i samverkan, i samarbete mellan olika aktörer som det här kan ske. Medan jag pratar nu så hoppas jag att ni ser att det rullar en demonstrator på vår digitala plattform. Vår digitala plattform som vi har spånat fram heter Circle. Nice it. Circular Collaboration, alltså cirkulär samverkan på svenska. I den här plattformen som vi tänker att vi bygger upp, där kan aktörer gå in och anmäla ett intresse, att man har ett projekt där man kommer generera jord- och bergmassor och man är intresserad av att samverka med andra aktörer som kommer bli inblandade i den här kedjan senare. Och vi föreslår då detta för att så tidigt som möjligt ta tag i frågan så att det inte blir projektspecifikt eller kommunspecifikt, utan på den här plattformen så kan man initiera frågan. Man tittar i aktörsanalysen vilka andra aktörer är det som kommer att vara inblandade under det här projektets gång. Och så formar man en samverkansgrupp utifrån det. Och den här samverkansgruppen i sin tur, den sätter upp ett gemensamt mål med att minska jord- och bergmassorna som går som avfall då. Man vill alltså divert från avfall. Utan istället kunna omhänderta, kanske på ett annat bygge. Förslagsvis. Med våran plattform vill vi inte frångå regelverk eller praxis på något sätt. Praxis kanske, men inte några regelverk då. Utan alla aktörer, vi ser att alla aktörer vill väldigt mycket. Men det finns inte en plats att göra detta tillsammans. Och det är det som vi vill skapa. Och våran plattform har ju naturligtvis oändliga mängder saker som man kan göra där. Det är chattrum och det är, man kan dela information och man kan starta små subprojekt och så vidare. Och man sparar också det materialet som vi har lagt där. Och på det sättet så blir det som en erfarenhetsåterföring till nästa projekt också. Det som rullar nu är en processbeskrivning som vi har gjort. Och vår plattform bygger på den här processbeskrivningen då.
Processbeskrivningen börjar då, precis som jag sa, med en projektkartläggning och aktörskartläggning, och man sätter upp det här gemensamma målet, och så har man hela tiden en feedback loop. Och vi riktar oss ju då till att det är någon lite högre upp, som man pratade om förut, som tar tag i den här och gör något väldigt bra av vårt koncept. Vi tror att man behöver kanske lite mer styrning någonstans uppifrån för att kunna börja jobba med de här frågorna tillsammans. Tillsammans med ett övergripande mål om att förändra hur vi hanterar jord- och bergmassor. Det är det som vi tror att Cirkol kan hjälpa till med. Det är ju jättespännande att få höra både idéerna och få se de konkreta resultaten och hur man skulle kunna jobba vidare med det här. Och ett byggprojekt genererar ju inte bara bergmassor utan genererar också väldigt mycket data som behöver vara tillgängligt vid rätt tillfälle. Och lag 3 i innovationstävlingen, de löser det här genom en 3D-bokhylla. Här för att berätta vad det innebär i praktiken är Chabba Project. Välkommen! Tackar. Jag ska alltså representera då lag 3 och innovationsidén, kort och gott kallat en 3D-bokhylla där vi samlar all information i byggandets olika faser då. Och hela den här processen påbörjade vi genom att identifiera problemställning knutna till cirkularitet och digitalisering i branschen då och komma fram till potentiell lösning, och jag ska försöka lägga ut presentationen lite på samma sätt. Idag har vi ritningar som den huvudsakliga informationsbäraren på våra projekt. Det är det som ska förklara för oss vad vi ska bygga. En 3D-modell gör ju det här till en bråkdel av tiden. Så det är det den här bilden försöker illustrera. Men jag tror att i detta forum så är vi ganska överens om det, att det är så. Men varför får vi inte till det då? Jo, vi har varit inne på det tidigare också. Det vi jobbar i våra egna små öar. Så här ser vardagen ut för det som jobbar i byggprojekt idag. Och de olika aktörerna är då knutna till olika typer av portaler. Beställare, entreprenörer och konsulter. Sen tillkommer då övriga system för tillbudshantering, ekonomisystem och så vidare. Och projektcheferna blev vansinniga, för det är trögt och det är svårhanterligt. Bryter man ner det här lite mer i detalj så jobbar vi med olika mjukvaror, olika filformat som pratar i olika språk. Och det är inte mjukvarorna det här beror på, många skyller på det, utan det är det som vi stoppar in. Så innovationsidén är alltså en 3D-baserad informationsbibliotek då, och där vi samlar olika typer av data från olika intressenter genom hela processen i en gemensam plattform alltså. Det finns jättefina initiativ idag på olika utvecklingsprojekt. Digitala detaljplaner, BIM och så vidare. Men vad är BIM egentligen? Vad betyder allt det här och hur ska vi hantera det? Vi ser ingen riktigt som samordnar. Så vi ser stort behov av en gemensam plattform då. Enkelt så ska vi göra svårhanterlig information eller lätthanterlig. Det låter ju enkelt. Vi ska alltså nyttja dagens teknik, den tekniken som finns idag. Inte bara från byggbranschen då, och se till att vi får en attraktiv affärsmodell bakom det också. Och affärsmodellen och användarvänligheten kanske är det som vi ser som den största skillnaden i det här innovationsidén då. Den ska vara gratis från början och alla ska känna igen sig. Alla aktörer ska kunna känna igen sig då. Hur kan vi utveckla det här då? Och vi var inne på kompetens. Hur ska vi förbättra kompetensen? Till exempel då kan vi använda våra lärosäten. Involvera skolorna. Låt dem bygga upp de där modellerna till oss. Allt från digitala detaljplaner eller om det är VR-nät eller vad det nu är. Låt dem hjälpa till att bygga ut den här 3D-bokhyllan. På köpet då får de här studenterna eller eleverna lära sig samhällsbyggnadsprocessen i detalj. Och de aspekter som man behöver ta hänsyn till. Så poängen är alltså att den här plattformen ska vara tillgänglig för alla i hela processen. Från idé till rivning och kanske en ny exploatering då, kort och gott. Och i slutändan så är det så att vi kan stoppa i hur mycket AI eller vad det nu är i våra byggprojekt, så är det i slutändan ändå
kommunikation, interaktion och människor det handlar om. Ja. Tack så mycket. Det här är ju jättespännande att ni också ringar in mycket av de sakerna som har pratats om både tidigare idag och tidigare i andra sammanhang. Tävlingens sista bidrag har tagit sig an den här frågan om hur lärdomar kan spridas från det ena projektet till det andra på ett enkelt sätt. Superviktig fråga och vi har plats på scen för Karl Side. Tack så mycket. Superkul att vara här. Jag är så Karl från Massbalans. Vi har Martin här i studion också från Sverok, Marian från Rice och hemma hoppas jag framför datorn sitter Felix från Tyrens också. Så vi gick upp med olika bakgrunder som har tagits an då just kunskapsspridning, att skapa en digital marknadsplats för idéer och innovationer. Vi tror ju att det finns ju enormt mycket bra idéer, smarta människor runt om i världen som har idéer som man borde sprida på ett större till fler människor. Och det är det som är vår poäng. Vi behöver egentligen inte komma på nya saker, utan vi behöver ha spridning av de bra idéerna. Att få dem att växa och få maximal spridningskraft. Innovationer finns ju inom alla delar av samhället. Tack så mycket, tack ska jag titta. Inom samhället. Det finns inom industrin, verksamhetsutövare, och så finns det inom beställarna, marknaden. Det finns inom forskning och utveckling, bland konsultbolagen, där man har det här. Men det saknas idag på många platser en tydlig liksom plats där man kan träffas och få utbyte av de här sakerna inom vissa smala vertikaler. Men om vi lyckas med det så finns det enormt mycket vi kan vinna på det, både klimatmässigt men också ekonomiskt i samhället. Här är några exempel på det hela där vi har kunskap om hur vi bygger bättre saker. Exempelvis är att vi kan minska utsläppen vid en byggnation av exempel höghastighetsjärnväg med 50% om vi följer best practice och bästa erfarenheterna. Jag vet att vi kan minska utsläppen från husbyggnation med 40%. Vi kan halvera byggtiden om vi använder de bästa metoderna. Vi kan tiodubbla återvinningen av material i samhället om vi gör på bästa sätt enligt de bästa länderna och bästa regleringarna. Och vi kan spara enormt mycket pengar för samhället om vi följer best practice. Så vi tänkte så här, det här måste vi kunna göra. Hur gör andra branscher det här? Och då tittar vi bland annat på bokföring i USA. Intuit har en forum för det här bland bokförare. Så skiljer oss dramatiskt från byggbranschen. Men man då skapar ett samhälle, ett community där man kan byta erfarenheter och få bästa effekt när man ska göra sin deklaration. Det finns inom då skvallerpressen, Reddit, världens bästa forum för att höra nyheter. Vi har det inom konst och design, Artstation exempelvis, där man då har en marknadsplats och spridning av bra idéer, både gratis och kommersiella idéer. Och vi har kanske framförallt inom mjukvaruutveckling har vi en enorm drivkraft i form av olika nätverk, bland annat Stack Overflow med 10 miljoner användare som delar sin kunskap i små nischade vertikaler där man går in och beskriver frågor och svar kring saker som man behöver svar på. De här 10 miljoner användarna ställer då frågor och får svar. Inom 11 minuter får man sin fråga besvarad på det här forumet. Och det är dit vi vill komma ju, att snabbt kunna nå rätt kunskap bland våra komplicerade frågor inom bygg och anläggning och inom byggnation. Hur kan vi bygga bättre, enklare, billigare och mer miljövänligt? Så vi har börjat titta på det här och så här tänker vi oss processen. Man går in med en fråga som forskare eller som beställare eller som utförare och beskriver ett projekt man har eller projekt man ska utföra som använder ny teknik. Och så får man då kontakt med folk som har liknande saker. Så samla nördarna på ett ställe inom då till exempel asfaltkonstruktion, betongåtervinning eller husbyggnation, isolering. Och så får man då träffa dem som är bäst i världen inom det här segmentet. Ingen enkel sak att göra, men om vi lyckas så är det en stor bedrift. Och ska man då följa projektet, man kan utvärdera det och efteråt kan man då betygsätta det hela och veta hur det gick till. Och vi har redan börjat skissa på hur det kan se ut. Här har vi en modell framför oss där vi kan se att det kan vara ett forum med olika vertikaler. Man kan ta och se olika projekt, profiler och man får den här känslan som man får på ett forum. Typ som Stack Overflow eller Reddit om man är medlem på sådana saker. Där man kan få en profil där man kan få poäng och ranking och idéerna får betyg och då filtreras upp utifrån relevans och vilken nytta som andra användare har haft av det hela. Så det är en slags crowdsourcing av bra idéer fast på en väldigt nischad område. Och sen kan man utvärdera det hela då utifrån de kriterier vi ställer upp då, som är ekonomi, miljö, hållbarhet och cirkularitet. Och vi som har gjort det här, vi tackar för uppmärksamheten. Tack så mycket.
Tack så mycket, Carl. Och jag vet inte hur det är med er, men jag är nu supernyfiken på vem av de här som kommer vinna och vad som kommer hända härnäst. Innan vi får själva prisutdelningen och får höra lite grann hur juryn har resonerat i arbetet, så är vi tillbaka till Martin och Sandra, projektledare och biträdande projektledare för innovationstävlingen. Jag undrar, kan inte ni berätta, för nu har vi hört fantastiska idéer, och hur mycket av det här är redan konkretiserat? Vi har sett exempel på plattformar och andra idéer. Hur mycket finns redan och hur mycket är liksom långt framåt? Av det här? Ja! Jo, men det mesta finns väl i en eller annan form kanske, men den stora innovationen är väl att få det att hända på bred front. Men jag tänker de tekniska lösningarna, vi har en plattform, finns plattformen redan? Eller är det någonting som behöver utvecklas? Alltså just de här specifika plattformarna finns ju inte, men plattformar som sådana finns ju. Och också kanske idéerna lite grann finns eller finns i andra branscher. Mm. Vad har förvånat er i det här arbetet? Vi har ju förväntat oss väldigt hög nivå på de här. Och så det kan jag inte säga att jag är förvånad över att det faktiskt blev en hög nivå på det. Utan jag får nog ta något sånt som att det funkade ganska bra att gå över från fysiska till digitala labb. Och just ett sånt det. Samarbete ja. Så snabbt. Är det något särskilt som har förvånat dig, Sandra? Jag tycker väl dynamiken i gruppen som sådan. Och sätta alla de här människorna som är liksom innovativa och framtids eller drivna tillsammans. Det är coolt att se liksom hur de samarbetade. Och hur... Så det har imponerat på dig i det? Ja, absolut. Processen. Ja. Vad händer nu med resultaten och de här projekten? Ja, nu har vi 4 stycken koncept här och 16 lagdeltagare som kommer från olika typer av större organisationer, egenföretagare och som nu har möjligheten att ta det här vidare på olika sätt. Vill ni skicka något budskap till de som tittar? Om man känner så här, det här var ju superspännande. Det skulle jag vilja gå in i och jobba vidare med på något sätt. Vad gör man då? Ta kontakt. Ja. Vi har ju alla namn här under de här presentationerna och det kommer ju också att finnas på Smartbilds hemsida. Och de här resultaten kommer ju få möjlighet att presenteras under kommande konferenser under hösten också. Så dels kommer vi få träffa dem på kanske andra typer av konferenser, oavsett om det är digitalt eller framöver fysiskt. Och dels så finns all information på Smart Built Environments hemsida. Vi kommer ju strax dela ut ett pris. Vad är priset? Ja, det har ju varit fram och tillbaka kring det här priset, mycket på grund av corona. Men vi är tillbaka där vi började och det blir för det vinnande laget en möjlighet att delta på världsutställningen Expo 2020 som nu kommer äga rum 2021 i Dubai. Häftigt, så då blir det resan till Dubai och vad sa du, i Sveriges monter? Precis, resan till Dubai och att få möjligheten att delta och presentera sitt koncept i Sveriges monter där som är väldigt häftigt. Spännande. Har ni någonting avslutande som ni vill summera? För det här är också sista gången som det liksom, som den här tävlingen finns i det konceptet som det är. Nej, inte mer än att det har varit en fantastisk resa att vara med på. Har du något avslutande, Sandra? Nej, jag kan bara instämma med Martin att det har varit väldigt spännande. Häftigt. Och som vi hörde Kristina Gabrielli bland annat prata om tidigare idag så är ju det här också ett sätt att lära sig och testa nya arbetsformer och se hur man kan utveckla projektarbetsformen, såklart. Nu är det spännande ögonblicket väldigt, väldigt nära och jag ska alldeles strax nu förflytta mig till där 2 utav jurymedlemmarna står. Så dit kommer jag gå nu. Grymt. Nu är liksom det spännande ögonblicket här. Det är inte ens bara nära utan nu är vi här. Och jag har två av juryns medlemmar. Mårten Solman som är vd på Sveriges bergmaterialindustri. Yeah. Och vi har Helena Tellberg som är avdelningschef på Sverok och vd på Rådasand, förlåt. Så var det. Ja, precis. Tack. Vilka är det mer som har ingått i juryn? Det är utöver vi två så är det Camilla Byström på KTH som är programchef Infrasviden också. Och Åsa West, chef för digital projekthantering vid Trafikverket. Och det är Amanda Borneke, CS Riv och håltagning envisa som är. Men hon beskrivs kanske bättre som hållbarhetsinfluencer. Och Kristina Widenberg på
på Naturvårdsverket. Så det är en väldigt mångfacetterad grupp. Väldigt kompetent låter det som. Mycket kompetent. Naturligtvis. Och jag förstår att det här kanske inte har varit ett helt enkelt arbete. Kan ni berätta lite grann hur juryarbetet har gått till? Först vill jag säga att det faktum att alla de här grupperna har lagt ner all den kraft och den energi och det tankearbete på den här uppgiften är inget annat än fantastiskt. Och även det faktum att vi har fått ta del av deras idéer och diskutera de här problemställningarna i juryn är inte heller något annat fantastiskt. Och hur har det gått till? Det har varit vilda diskussioner, men vi har haft ändå några stringenta kriterier. Vill du berätta lite om kriterierna? Ja, det ska jag göra. De kriterier vi har haft för att välja ut vinnande bidraget, det är att innovationen ska ha en långsiktig vision, att den ska finnas kvar över tid, att den ska vara trovärdig. Den ska kunna generera intäkter och likaså kunna få en kundkrets. Kostnaderna för att vidareutveckla den har vi också varit med och tittat lite grann på. Men det är precis som du frågar här, hur juryns arbete har pågått. Jag tycker det är väldigt intressant. Dels att få läsa de här bidragen som är väldigt seriösa och genomarbetade. Men också vilka vitala diskussioner det har varit i juryn. Trots att vi har inte alla träffats förut i alla fall. Vi känner inte varandra, vi kommer från olika bakgrund och det var jättespännande. Det är verkligen något som har varit roligt att få vara med i. Har ni varit överens? När vi valde vinnare var vi väldigt överens, men vi har haft många och intensiva och långa diskussioner innan. Det var som du sa, Mårten, det var synd att vi inte fick vara med och lämna ett bidrag själva. Det var jätteinspirerande samtal. Mm. Häftigt. Är det något mer du vill tillägga, Mårten? Nej, men jag tycker en tydlig nytta av den här typen av tävlingar också är ju, om man tänker ur längre sikt, större perspektiv, så är det att de här personerna har fått mötas och med de olika verkligheter de kommer från idag och de olika positioner de kommer ha om 10 år, så är det ju en fantastisk indirekt nytta av detta, ser jag, för samhället i framtiden. Så det är en viktig nytta, tycker jag, av detta. Men ska vi... Ah, vi ska inte dra ut längre på det, eller? Katten kring het gröt, ja, vi ska inte dra ut på det längre. Utan då skulle jag vilja att ni läser upp motiveringen för vinnaren och vi får reda på vem det är som har vunnit. Vem har vunnit? Mm. Så här kommer våran motivering för vinnaren. Är det några disclaimers här? Det är ju inte sällan som tvåan i Idol är den som vinner publikens hjärtan och faktiskt slår. Nej, men så är det ju. Man ska väl också tillägga att ni har ju ägnat mer än de här 5 minuterna som de har fått pitcha nu. Ni har ju ägnat lite mer tid för att tränga er in i idéerna. Och ett tips till er där hemma också. Gå in och läs de här, för det finns mycket goda idéer och kloka tankar, inte bara i det vinnande bidraget, utan alla 4. Helst vill vi ge den här Dubai-resan till alla 4 lagen. Men det så där håller man ju alltid på och snackar. När man någonstans inte så här, jag vet inte. Nu vill vi höra. Vem är det som har vunnit? Med utgångspunkt i dagens brister i informationsinhämtning och informationsutbyte. Och med en tydlig förmåga att se det geniala i det enkla. Har detta tävlingsbidrag föreslagit en lösning som direkt kan appliceras och tillgängliggöra information på ett sätt som den inte är tillgänglig på idag. Juryn ser en komplett och marknadsmässig lösning som kommer göra verklig skillnad för flera aktörer i värdekedjan, från projektledare till utförare. Juryn bedömer att innovationen kommer att bidra till transparens, uppföljning och ökad tillit mellan aktörer i branscher och tillsynsmyndigheter. Det aggregerade lärandet och den potential att integrera med andra digitala system som innovationen bidrar med skapar förutsättningar för transformativa lösningar som tar branschen till nästa steg inom cirkulärt digitalt anläggningsbyggande. Fantastiskt! Vinnare är... Ja, jag vet inte. Bidrag nummer 1. Kedja! Bidrag nummer 1. Strålande, kom fram! Kom fram! Blommor. Och de får naturligtvis då blommor och folkets jubel och den här resan till Dubai som kommer att komma när tid för det är. Och med det här så vill jag, som heter Fredrik Bauer, tacka så mycket för dig, till dig som tittade. Det här var ju ett samarbete mellan Smart Built Environment och IQ Samhällsbyggnad. Gå jättegärna in på deras hemsidor för mer information, för rapporter och för fortsatt utveckling av samhällsbyggnadssektorn. Tack för idag! Grattis!
Mm.